Så där, då ska jag beräkna z i kvadrat. Jag tänkte visa två sätt man kan göra den på. Jag skriver här då z i kvadrat och så skriver jag lika med och så gör jag en parentes. 3 minus 2 i slutparentes i kvadrat. Då får jag 3 i kvadrat som är 9. 2 gånger 3 det är 6 gånger minus 2. Det är minus 12 i. Och sen minus 2 i i kvadrat. Så det blir Minus 2 i kvadrat, det blir plus 4. Och sen i i kvadrat. Och i i kvadrat, det är minus 1. Så det blir 9 minus 12 i. Sen minus 4. Och 9 minus 4, det är 5. Så det här är 5 minus 12 i. Så, där. så det är ena sättet att räkna det här. Det andra sättet, då skriver jag z i kvadrat här. Det är detsamma som att skriva Z multiplicerat med Z och så gör jag det som en vanlig parentesmultiplikation här. 3 minus 2I. 3 gånger 3 det är lika med 9. 3 gånger minus 2I det är minus 6I. Minus 2 gånger plus 3 det är minus 6 och så I på slutet. Och så sen minus 2i gånger minus 2i. Det blir plus 4 stycken i i kvadrat. 9 minus 6i. Minus 6i det är minus 12i. 1 Min, i kvadrat är minus. Så det blir minus 4 där. 9 minus 4 det är 5. Så minus 12i. Så, där. Så båda ger samma svar och det vore ju konstigt annars.